Vi ska dock här i studion nu tala om Mona Salin för Igår kom nyheten att hon hoppar av sitt jobb som samordnare mot våldsbejakande extremism Och Det på grund av att hon har skrivit ut ett falskt intyg om en av sina anställdas inkomster. Och Ulf Kristoffersson, vad är det som har hänt? Ja, vad ska man säga? Hon har ställt till det för sig igen, Hon har gjort bort sig ännu en gång och tvingas till ytterligare en föröd, förödmjukande avgång. Det är naturligtvis väldigt tragiskt för Mona Salin rent mänskligt. Och Samtidigt så följer det ett mönster. Jag tror Man får söka förklaringen här i Mona Sahlins personliga egenskaper. helt enkelt. Mm. Det här intyget och det falska intyget i polisanmälten, handlingen att de skrev ut det. Men hur illa är själva förfarandet i sig? Ja, alltså det avrapporteringen. Nu får det ju utredas. Man får klarlägga om det har begåtts något brott i det hela. Mm. Men avrapporteringen, om man tittar på Expressens eh, intervjuer som de har lagt ut, så har Mona Salin betett sig väldigt konstigt och kommit med konstiga bortförklaringar som inte håller och sedan ändrat sig. Så att Det är en väldig soppa. Alltihop. Mm. Så att det, blir, det är svårt för henne att klara ut det här på ett vettigt sätt. Ja, hon valde att lämna sitt uppdrag igår så fort de uppgifterna kom ut. Var det rätt väg att gå? Ja, Där har hon väl då möjligen lärt sig något av tidigare misstag, att avgå snabbt. Men annars som sagt så ser man ju att hon försätter sig i situationer som, som är hopplösa Det är nästan som att hon vill skada sig själv, att hon vill sabba för sig själv. Så att jag tror Man måste söka förklaringarna där. Mm. Att hon lämnar sin post, har det bara att göra med det här handhavandet med det här intyget? eller finns Det saker som har att göra med det Det haft också? Det vet man ju inte. Alltså, man kan säga så här att, att Det hon har åstadkommit under tiden som nationell samordnare eh, har ju fått uppskattning även från de som är skeptiska mot henne. Hon har satt press på kommunerna att införa handlingsplaner. Från början var det många som var väldigt tveksamma till att Mona Sahlin med sin bakgrund bland annat varit integrationsminister, att hon skulle vara lämpad för det här jobbet. Men hon har ändå skött på ett sätt som även de som är skeptiska mot henne tycker är bra. Så att där får hon väl en viss krädd. Mm. Hur ser hennes politiska... Framtid ut, nu har ni ju haft ett icke-politiskt uttryck. Ja, hon har ju överraskat förut. Hon har kommit tillbaka och hon blev partiledare trots att hon, efter Toblerone-skandalen när partiet kallade på henne. Det tycker jag också var, var märkligt för att mitt intryck, jag intervjuade henne under valvakan 2006 när det stod klart att Socialdemokraterna skulle förlora. Hon sa då bestämt nej. Det kom från hjärtat. att Hon ville inte bli partiledare när jag frågade henne om det. Ändå ställde hon upp när partiet kallar. Och det, det är också en del av bilden av Mona Salina. Att hon tar på sig ansvar som hon sen inte förmår hantera. Är det lite uttryck för lojalitet? Ja det är det ju. Hon levde för partiet. Och nu vad jag förstår av den här historien så har hon också ställt upp för någon annan. Och då trasslat till det för sig själv. Är hon för snäll? Kanske det. Eller ett självskadebeteende kan man möjligen kalla det.